Hej och välkomna till Biosnack. Och idag ska vi snacka om filmen Tenet, som då är Christopher Nolans senaste film. Jag ska kolla min almanacka, va? Nej, men nu är det 10 dagar sedan såg den här, va? Jag har glömt lite av den, känner jag. Men jag får ändå säga att det här är den av hans filmer som jag gillat minst. Men den var fortfarande bra. Jag håller med om att det är den jag har gillat minst. Den var ju inte dålig. Det skulle vara dumt att säga att den var dålig. Men den var typ bara onödigt invecklad. Det kändes som att den var invecklad för att vara invecklad bara liksom. Alltså det blir inte så belönande som hans andra filmer kan vara. När man väl liksom fattar vad det är som händer typ. Ska vi försöka dra storyn? Det är inte den lättaste storyn att dra, bara så där kan jag ju säga. Den börjar ju på den här operan typ. Där det är typ någon terrororganisation som då typ så här attackerar under en konsert. Och sen så kommer då några, jag menar så här, antiterroriststyrka och ska liksom stoppa det typ. Och en av dem som är med i den här antiterroriststyrkan är då huvudpersonen. Som inte har ett namn, utan the protagonist är liksom det de refererar till honom som liksom. Man bara så här, det var lite töntigt. Jag vet inte. Men i alla fall så den här protagonisten då. Ja, hur fan ska man beskriva det sen? Alltså det är så jävla många detaljer att komma ihåg i den här storyn. Han blir skjuten. Alla tror att han dör. Yeah. Men det visar sig att han har överlevt. Han har fått sin död fejkad för att han ska vara en oåtkomlig helt enkelt. Och då blir han invigd i det här tredje världskriget-projektet. Att de ska försöka stoppa det innan det händer. Typ, fast inte riktigt, det händer redan. Ja, alltså för det är ju det typ att de säger, vi ska stoppa tredje världskriget typ, fast det är egentligen någonting ännu värre vi ska sätta stopp för, typ. Det handlar ju typ om ett krig mellan nutiden och framtiden, typ. Jag blir fortfarande riktigt klok på varför det sker. Vad fan var det? jag minns ish det, alltså vad fan var det nu? De förklarar ju typ det mot slutet. Själva slutklämmen kändes ändå ganska, alltså nästan lite påklistrad typ. För det var ju någonting om att framtiden försöker att förinta oss eller ändra hur tiden gick på grund av att vi förstörde miljön. Precis, vi har förstört framtiden, så nu vill framtiden förstöra oss. Lite så typ. Ja, eller sätta stopp för det innan det händer för att de kan vända följden på, ja, man kan ändra hur saker och ting hände liksom. Som ni nog märker nu så sitter vi här och verkligen strugglar och beskriver den här storyn. Och det säger en hel del, för den är ändå ganska förvirrande. Det är mycket, mycket att ta in. Och medan man kollar på filmen så tycker jag ändå att man hänger med. Det hade jag inget problem med. Men nu efteråt, hur ska man återberätta detta? Det är riktigt svårt. Vissa bitar av det maker ändå sens dramatiskt. Men inte alltid logiskt, känns det som. Fast det gör kanske det, men då måste man verkligen tänka till rejält. Och inte, då kan man inte bara sitta där och njuta av filmen liksom. Det konceptet som filmen ändå bygger på tycker jag är, alltså, har mycket, mycket potential. Riktigt mycket potential. Men det kändes så med det de gjorde med det liksom. När man liksom började se bara vart det barkade hän, så var det bara, okej. Men då hade de kunnat göra vissa grejer väldigt annorlunda för att verkligen effektivisera det, för att verkligen göra det liksom så att det funkar ännu bättre. Det känns också som en sån film som nästan kräver att man ser den mer än en gång för att riktigt förstå den typ. Lite så här med typ Inception när den kom ut. Det var många som bara så här, jag fattar den i alla fall, typ så här, som att den skulle vara jättesvår att förstå. Men den, Inception var ändå ganska enkel att förstå skulle jag säga. Den här filmen känns svårare att förstå. Den. Så jag kan ändå förstå fler som skulle säga typ att de inte förstår den här filmen. Och det är det många som gör också, har man märkt. Att de bara fattade noll. Men det var mycket pang-pang i alla fall. Ja. Och lite så var det. Alltså, jag har ju hört lite om det här. Mycket, mycket lite om det här konceptet. Liksom att jag kan ju inte förklara detta, för jag fattar inte det riktigt. Det är någonting om att de har kunnat visa att man trodde att en atom skulle bli spegelvänd. Men så blev det inte det. Och det betyder att universums lagar funkar på ett annat sätt än vi trodde. Bla bla. Det minimala som jag vet, det är så här från typ 2 YouTube-videor om så här populärfysik. Det är det jag vet om det. Så det är inte, man är inte insatt om man säger så. Så du räknar inte det som att du är insatt på det? Jag har ju min sån, det är min PhD nu då. Precis. Ja, men min doktorsavhandling, det var ju, jag lämnade in de här 2 YouTube-videorna som jag hittade. Det var, skickade 2 länkar va? Oh, han fattar. Okay. Det som jag ändå
gillade med filmen. För det är ju typ så här att mycket av konceptet går ut på att typ så här, tiden kan gå baklänges också och sådana grejer typ. Är ju att mot mitten av filmen så är det typ som att filmen byter riktning. Och går liksom så här tillbaka igen till gamla händelser som man får se från ett nytt perspektiv då. För att det är liksom så här, man har sett saker hända i dåtid som man bara, vad fan var det där? Men när man då får se liksom när tiden går bakåt och bara, ah, det var det som orsakade det och det var den här personen som gjorde detta liksom. Det tyckte jag var riktigt nice. Det var den biten som jag bara sa, shit, det här är liksom, det är det här som var idén verkligen. Det var det här som de kände var kärnan i filmen. Men efter ett tag så bara kände jag att ja, okej, det här var ballt. Men var det här ni skulle göra med det? Klimaxet i filmen, det är så jävla lame. Det är bara så här, vi har en stor strid här typ. Och så är det typ att vissa går baklänges och vissa går framlänges. För det jag kände skulle verkligen höjt filmen hade varit om den gick liksom baklänges hela vägen tillbaka till början av filmen. Alltså redan den här typ grejen på operan och det här, att det liksom det var redan där som saker var viktiga typ. För jag trodde hela tiden att det kommer att sluta i den scenen igen liksom, att den går full circle liksom tillbaka. Yeah. Så att den första scenen, första striden i filmen är också slutstriden. Det hade varit snyggt. Alltså då hade den här filmen fått tänande. Alltså. För det hade varit, jag hade aldrig sett en sån grej innan och det liksom hade varit så jävla snyggt. Men nu var det liksom som att de bara, nej, den scenen, det var en separat grej, det har ingenting med andra att göra liksom. När det hade gjort så jävla mycket om klimaxet var det första man såg och det sista man såg, du fattar, att typ så här, och att man såg klimaxet med ett annat perspektiv när man såg det sen igen, det hade varit så jävla snyggt. Men det var inte det de gjorde liksom. För det de gjorde nu istället var ju någon så här, alltså ja, hur fan ska man ens beskriva det? Det var typ att de hade typ två insatsstyrkor. Den ena gick då in framåt i tiden och den andra insatsstyrkan gick in bakåt i tiden. Och så möttes de. Alltså en kniptångsmanöver. Det var väl en lite cool idé, men det förstörde ju det som den potentialen som jag ändå kände fanns där liksom. De kunde gjort samma grej fast på operan istället. Ja, ja, ja. Filmen var ju liksom uppbyggd av actionscen, skitlång scen där de bara rabblar exposition. Efter vartannat, hela tiden liksom. När de här expositionsscenerna kom, vissa av dem man bara typ stängde av lite grann. Man bara så här, jaha. Nu ska ni rabbla något mer om kvantfysik igen liksom. Det är typ så här. Filmen liksom både fångade och tappade en samtidigt hela tiden. Det med expositionen, jag känner ganska ofta att det var ganska, det var inte lite, men det var väldigt så här streamlined. En replik ska verkligen förklara hela det här konceptet och så ska det gå så. Och sen kommer nästa replik som ska förklara ett helt koncept till så snabbt. Det känns som att de hade nästan behövt göra det längre för man faktiskt skulle kunna greppa det. Men samtidigt så var det ju väldigt mycket exposition ändå som behövde komma fram, som kom fram också. Det känns som att de har verkligen försökt trimma ner manuset så mycket som bara möjligt. Och den är ändå 2,5 timmar lång, typ. Precis, filmen är ändå riktigt lång. Jag tycker ändå det säger ganska mycket att de har trimmat ner det jättemycket. Men jag tyckte ändå fortfarande det kändes för långt. Liksom. Att de här bitarna med exposition var för långa. Men samtidigt som du säger så beskrev de inte heller så mycket. Liksom. Jag hade nästan velat ha mer exposition egentligen. Att de tog det lite långsammare då och då. Liksom. Sen kände jag också typ så här att filmen verkligen kastade in en. Alltså direkt. Det var ju verkligen så här in medias res början. Liksom. Och sen så var det typ som att hela filmen bara kastade in i nästa grej. Hela tiden typ. Filmen är ju oerhört välgjord. Alltså den är typ, alltså de har verkligen tänkt på jättemånga detaljer. De har liksom så här, det ska man liksom inte alls klandra den för, att de har verkligen tänkt på det mesta. Soundtracket är nog nästan den starkaste biten av den. Jag kände det var riktigt jävla bra. Men storyn är, alltså, den är bara för invecklad för sitt eget bästa. Ja, eller kanske snarare att de inte förklarar det invecklade bra nog. Mm, kanske. Hans andra filmer har också haft ganska ofta så här invecklade storylines och teman, men det har de ju mestadels förklarat det bra så att man ändå hänger med och fattar det. Som till exempel Inception, det var ju också en typ så här ändå lite mer komplex story, men där kände jag att de förklarade det mycket, mycket bättre och det var väldigt, väldigt lätt att hänga med i det. Och där kunde jag liksom aldrig förstå när folk sa bara, jag fattar inte den här filmen, för den var jättelätt att fatta. Den här filmen är ändå, jag skulle verkligen köpa om folk säger att jag fattar inte den, för typ så här, den här är mycket mer invecklad än vad Inception var till exempel. Och jag kan tänka mig att det här kommer att bilda så många sådana besserwissrar som bara, jag fattade i alla fall Tenet. Typ så här.
Det kommer bli så många sådana personer. Bara, jag har sett den 20 gånger, jag vet vad den handlar om. Okay? Det är den typen av film som kommer skapa den typen av personer. Så att, ja, det är väl lite halvkul också. Men det är ju en tydlig skurk i storyn. Som då är en person som har upptäckt de här objekten som framtiden då har skickat tillbaka till oss på något sätt. Och har använt det till sin fördel. Liksom. Och de här objekten är liksom det man använder. Alltså, vad fan är det? Ja, vad fan är det? Jag kommer inte ihåg. Men det är någon slags, det är tekniken man använder för att kunna resa mellan de olika tidsförloppen. Typ. Och han, den skurken, han, en sån rysk oligark, han gör det med jämna mellanrum. Och hans mål är att han vill liksom förinta världen, typ. För han är så här, han är sjuk själv, han är liksom blivit lite galen, typ. Och så är det någon grej också med hans typ ex-fru. De hade gjort slut eller någonting. Han kände att ingen annan skulle få ha henne, typ. Och då skulle han på något sätt påverka tiden så att ingen kunde få henne. Och så skulle han ta sitt liv samtidigt. Ja, det var typ någonting sånt. Som sagt, ni märker att det är svårt att förklara den här jävla storyn, alltså. Men det känns ändå stört att man inte kan förklara det, för att man förstod ju det när man såg det. Ja, det kändes som att man gjorde det i alla fall. Men uppenbarligen gjorde vi kanske inte det. Samtidigt som storyn var väldigt komplex, så var det ju en väldigt så här simpel skurk. Alltså det var verkligen bara, han är nästan till genom ond liksom. Det finns i princip inget gott i honom, typ. Alltså själva narrativet så var ju ganska mycket bara rakt på, rakt fram. Och jag tror att det behövdes nog när man har ett så komplext tema. För ska man lägga så mycket tid på att försöka fatta, alltså själva temat och hur saker och ting händer i filmen, så är det nog bra att ändå ganska lätt att hänga med i den andra halvan, själva handlingen. Och det var det verkligen, för där var det verkligen bara, ja, nämen en agent som ska stoppa en ond superskurk från att förstöra världen. Och sen mycket pang-pang där med den. Precis. Det kan man ju överlag säga om filmen. Det var mycket pang-pang i alla fall. Ja. Det kan nog finnas de som kanske ser den här videon när vi så här strugglar och beskriver detta, som kan bara störa sig på det. Att bara typ så här, åh, fattar ni inte det, typ? Men det känns som att man verkligen måste typ så här, för att på riktigt förstå det, så måste man verkligen sätta sig in i filmen. Och jag kan inte riktigt se hur det skulle vara värt det. Man behöver se den flera gånger och verkligen analysera varenda detalj. Jag är faktiskt inte dugg intresserad av det. Jag är typ så här, jag känner inte under filmen bara, den här vill jag se flera gånger och verkligen krama ut allting av. Men sen kan jag förstå om andra kan känna så. Men jag känner verkligen inte så. Den kändes väldigt Nolan, hur den var uppbyggd, hur... Men den kändes ändå inte så unik. Eller, det var den väl på sätt. Den var ju unik. Jag har aldrig sett någon annan film som har det konceptet. Men jag förstår lite vad du menar. Att den typ så här, samtidigt som den har det här väldigt unika konceptet, så känns den inte så unik, typ. Inception var lite också samma grej. Men där var det ett mycket mer unikt... alltså världarna och bildspråket så. Det var som bilder som man typ aldrig hade sett tidigare. Här var det liksom... Ja, de spolade baklänges. De spolade väldigt snyggt baklänges. Men det var fortfarande typ bara de spolade baklänges. Yeah. Så det, man blev inte så, det var inte så häftigt, typ. Nej, för sådana där typ så här, du vet, baklängesgrejer, det är sånt som typ så här amatörfilmer och bara, fan vad ballt att spola baklänges. Jo, men lite så. Sånt typiskt. Upptäckte det i iMovie liksom och bara, man kan spola baklänges, shit. Det kanske var så att han gick in i iMovie och bara tänkte, vad är det där för knapp? Den har jag aldrig sett för. Det kan man ju basera en hel film på. Ja. Men vad fan? Då går ju baklänges nu. De går ju på andra hållet. Nej, men det är nog det att den kändes inte så häftig. Och alla hans andra filmer har ju känts häftiga. Att de inte bara har en cool idé, utan får verkligen fram coolheten till tittarna. Det framgår verkligen. Det är väl möjligtvis typ, alltså de tidiga filmerna gjorde inte riktigt lika mycket. Men det är ju inte, de var ju lågbudgetfilmer, så det var inte så konstigt. Det behöver inte vara något fel på det, men i det här fallet så blir det något fel på det. Jo, men det är ju ändå uppbyggt som att det är det man ska känna. Alltså hur filmen är klippt och ljud, alltså musiken och soundtracket. Så allting är ju uppbyggt som om det skulle vara samma så här episka känsla som i typ Inception. Men det känns bara, de går baklänges. Coolt. Det blir lite, ja. Det är aldrig så att det blir bara löjligt heller. Det är ändå välgjort om man köper det. Men det är alltid på gränsen till lite löjligt att allting bara går baklänges. Så det är lite, det är på en knivsägg, va? Som balanserar. Jag tycker ändå att de lyckas hålla sig. Alltså, det är inte så att det liksom faller över och blir töntigt riktigt någonsin. Nej, precis. Det blir aldrig töntigt. Men man sitter alltid där och tänker lite, är inte det här jävligt töntigt? Ah,
Okej. De har lyckats hålla det borta från. Ja, men det är alltid nära. Det är alltid rätt nära typ. Det var en grej ytterligare som, vad ska man säga, påverkade filmen för min del. Och det var att under sista halvan behövde jag gå och pissa så in i helvete. Det är aldrig en bra grej alltså när man är på bio. Fy fan. Grejen är den också, vad heter han, skådespelaren som spelar huvudrollen? John David Washington, ja. Han är med i Black Klansman också. Black Klansman förstördes totalt för mig för att jag behövde pissa under hela filmen. Han bara har den effekten alltså. När man ser han blir man pissnödig. När jag såg Black Klansman, jag behövde gå pissa så pass mycket så jag gick liksom precis i klimaxet på filmen och missade typ allting. Så jag kände, jag kan inte göra det nu igen. Så typ så här, under klimaxet satt jag bara så här, jag måste gå pissa. Så att det hjälpte inte filmen, kan jag ju inte säga. Fan, det skulle du tänkt på Christopher Nolan, att man inte skulle hinna bli pissnödig under filmen. Precis, ta inte med han John David Washington i dina filmer, för att man blir bara pissnödig när man ser hans filmer alltså. Ja, men får den 10 out of 10 eller? Ja, jag tänkte inte på det. Men ja, den får ju det alltså. Den får ju 10 out of 10 alltså. Jag ger den nog en 7, tror jag. Och de 3 poängen som dras av är 100% för storyn. De 7 poängen som är där är liksom... Allt annat. allt annat, verkligen. Nej, men samma här. 7 av 10. Den är underhållande. Den är värd att se. Det känns inte värt att sätta sig in i det så mycket som filmen nästan kräver att man gör. Där är en replik mot slutet av filmen där det känns som att typ så här, den här skulle man kunna basera en uppföljare på. När han säger bara, det här är bara första halvan, typ så här, din resa har bara börjat, typ. Det kände jag dock var riktigt töntigt. Det kände jag bara, åh, men herregud. För jag menar, det var så uppenbart att liksom så här, om den här blir populär, då ska vi fan kunna bygga en uppföljare på den ifall vi känner för det liksom. Det känns som att det skulle bli väldigt tamt att göra en till. Och den har ju en grej. Och den är gjord nu. Liksom. Men om man känner Hollywood rätt. De kan inte riktigt se sådana saker. Om det nu har gått, det har ju antagligen gått väldigt bra ekonomiskt för Tenet. Det brukar liksom så här, Hollywood alltid ta som en så här, jaja, uppföljare på gång mannen. Men det de oftast inte räknar in är ju typ så här hur reaktionerna var på filmen. Det är väldigt sällan det räknas in faktiskt. För man tänker hur många sådana pissiga uppföljare det finns. Många av dem har ju bara skapats för att första filmen gick jättebra. Och så bara, ja men då måste det ju betyda att en uppföljare, det liksom vill folk ha då va? Men det är ju inte alltid så. Det har gjort så många typ så här, du vet, uppföljare som floppar totalt. Där man hade kunnat se det redan från början att det är klart som fan det skulle floppa liksom. Och det känns som att, snälla bara lära någon gång. Det var allt för idag. Vill ni vara med och rösta fram filmerna som vi ser i Biosnack så kan ni spana in vår Patreon-sida som finns länkad i beskrivningen. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!